Nu ska vi räkna på lite avstånd i rymden, så det blir ganska stora tal. Den här bilden visar ju våra solsystem och planeterna som cirkulerar runt. Det är ungefär samma avstånd mellan varje planet på den här bilden. Och det är inte riktigt sant, för i verkligheten är det väldigt mycket längre mellan vissa planeter än mellan andra. Ni ska få några avstånd här av mig. Till Merkurius, som är den närmsta planeten från solen, är det 50 miljarder meter. Till jorden är det 150 miljarder meter. Och till den yttersta planeten, Neptunus, är det 4500 miljarder meter. För att kunna åskådliggöra det här på något sätt som man kanske ska kunna förstå hur avstånden är mellan planeterna, så gjorde man för ett antal år sedan en grej i Sverige där man utgick ifrån globen som fick föreställa solen. Och sen satte man ut statyer av planeterna på olika avstånd från globen i olika städer i Sverige. Och den första planeten, Merkurius, den som alltså är närmast solen, den satte man vid Slussen. Det är ungefär 3 kilometer från globen. Nästa planet, den är som man satte ut, det var förstås Venus, men nästa som jag har med på bild här i jorden, vår planet, den finns på Cosmonova, på Naturhistoriska riksmuseet, där vi har varit med klassen några gånger. Och den yttersta planeten, Neptunus, är en stad ganska långt ifrån Stockholm. Avståndet som jag sa till Merkurius var ju 3 kilometer. Er uppgift nu är att försöka lista ut ungefär hur långt bort man har satt jordens statyn och Neptunus statyn.